Ta lite ål. De är som majskolvar, fast fetare och därför godare. Jag har hört talas om inspelningen. Ja. Vilken gigantisk scen. Det där med storken som kom inom fönstret och kysste din pappa. Ja. Men sätt dig. Sitt. Har jag berättat för dig att jag också hade en far som duk? Nej. Din film känns väldigt angelägen för mig. Ja. Kirurgerna, de fann i hans magsäck flera tusen såna här vita larver. Ja visst, tjocka som sparris. Docent Lövdahl, ja visst, han hette så. Han berättade för mig att han trodde att det berodde på att min far hade ätit rökt ål de sista åren av hans liv. Ja. Nu ska vi inte prata om det. Vi ska prata om vår film. Jag tänkte på det. Din far dör. Förbannat vackert. Ja. Pingvinen som ledsamt flaxar på fönsterbläcket. Vet du vad? När min far dog så hade vi en makalöst trevlig bankett i hans ära. Ja, visst. Vi skrattade, vi åt, vi hade kul, hela familjen, hela släkten. Vi älskade far allesamman. Och sen åt vi oss långsamt oss ur sorgen. Kan det vara någonting? Vadå? En bankett. Är det möjligt att få med en bankett i filmen? Nej, det blir medvurst. Medvurst? Ja, det är bra. Sen vill jag att det ska stå i början. Till minne av Edvin. Ja, han hette så. Ja, det var min far. Det är det enda jag begär. Ja, vad säger du? Ja, men säg någonting då. Du är konstnärligt ansvarig. Jag är ju öppen. Alltså, detta här om våra pappor ska bli det bästa som vi på Sveriges Television någonsin producerat.